Jaha. Jag får ingenting när jag knivar, tror jag. Eller? Hur vet man om man får någonting? Det droppas mark. Ja, där! What the fuck? Ser du mig då, Elias? Nej. Bra, för jag är värsta ninjan. Asså! Vad gör du med mina armar? Vad gör du med armarna? Vad håller du på med? Holy shit! Alltså, du gör också armar. Ditt vänster. Jag hör dig, jag ser dig. Upp på berget. Nej, nu går det. Elias, kolla bakom dig. Alltså lens flare! Ja, och så zoom! Zoom! Alltså hur mycket ska det... Alltså ögat! Ha, jag dödade han! Jag lagt dör! Kolla här! Vad i helvete? Alltså, hur ser det här ut? Asså! Holy shit! Hello, mister. Hold on. Done? Hoes? Yeah. One down, one to go. I see you. I see you, mister. Fick du han? 1, 2, 3. Asså kolla, han åker ur skadan ner! Bring it up med sniper. Kom här, Elias. Han kommer käka upp dig. Han kommer käka upp dig. Han kommer! Jag sköt han. Jag skjuter han. Oh shit! Ja, nu frös mitt sönder. Rädda mig! Help! Jag sprang förbi en kille. Han blev helt trampad. Jag vågar inte vänta på, vi hör hur det dunkar bakom mig. Fucking bitch! Har jag klarat mig? Hur fan klarar jag mig? Vad skrattar du? Oh shit! Oh shit! Nej, inga. Gör du? Holy shit! Va?
Jaha! Elias, vad har du gjort nu? Det där var dumt. Vad fan? Varför är du så här? Elias. Elias. Alla mina grejer. Det här spelet. Ja, lol.